Jag var säker på att livet mitt var slut. Jag hade gått med en kul i bröstet i god stund. Men jag hoppade egentligen på att jag bara hade slått mig på jobb. För jag jobbade ju som snickare på den tiden där. Men innerst inne så visste jag nog vad det egentligen var. Mora mi fick kraft och döde när hon var 47 år. Bägge föräldrarna hennes samt en del andra på den sidan fick också kraft och döde när de var ganska unga. Jag var 41 år och fick kraft jag också. På Haukeland så opererade de bort kulen och lymfeknutan under armen i och med att kraften hade spridit sig. Kristin kom till oss ifrån NAV. Efter flera år utanför arbetslivet så var hon klar för att börja en ny jobb. Vår jobb är att köra hela människan. Och samman så lagde vi ett upplägg där hon fick testa ut sina ämnen. Och genom ringar i vannenätverket dukade en ny jobb upp. För mig var det aldrig något tema att bli oföretryggd. Då hade jag mistat absolut all livskvaliteten min. Genom ringar i vannet så kartlägger vi bedrifterna sitt behov för ny arbetskraft. Och de attföringsbedrifterna som är med i ringar i vannet, de prekvalificerar kandidaten så att de matchar bedrifterna sitt behov. Jag är utdannad förskolelärare och det önskade NAV att jag skulle satsa på. Men jag var inte klar för det akkurat då. Genom kartläggningsintervjuer hos Berätt så hjälpte de mig till att se nya möjligheter. Och jag upplevde att de hade väldigt god kontroll på vad som rörde sig i arbetsmarknaden, hur det var behov för folk. Och jag må ärligt inrömma att de hjälpte mig till att se nya karriärmöjligheter. Runt 6000 människor jobbar i Securitas Norge idag. Och vi har stadig behov för nya medarbetare. Vi brukar mycket tid och resurser på att finna de rätta människorna. Genom ringar i vannet har vi mött flera personer som nu är i fast jobb hos oss. Och efter att ha levt på sidelinjen i samhället i flera år efter sjukdomen så betyder jobben extremt mycket. Man känner faktiskt att det rätt och sätt är en resurs och att samhället har bruk för mig. Kristin är ett gott exempel på en kandidat som i utgångspunktet inte hade tänkt på Securitas som sin arbetsplats. Men genom ringar i vannet fann hon en ny karriär och vi fick en ny toppmotiverad medarbetare. Det ger mig anerkännelse och en god känsla att vara till nytta. Nu är jag helt frisk, men jag känner att kroppen den är inte lika stark som före jag fick kraft. Jag kan vara gott sliten när jag kommer hem, men jag är sliten med ett stort smil och mun.